I snart 10 år har vi på Mojoboat sålt Mercurys motorer. Vi är auktoriserad återförsäljare och serviceverkstad för både Mercury och Mercruiser. I vår butik i Pålsboda utanför Örebro och online på motorshop.se hittar du alla tillbehör till din Mercury-motor. Nu ska jag låta Albin prata vidare om Mercurys Pro XS-modeller och några andra tillbehör du hittar hos oss. Albin Kjarg i Mojoboats för Mercury här. Vi ska prata om Pro XS-serien. Vad är en Pro XS? Jo, det är en motor designad för sportfiske, för sportfiskare. Det finns från 115 upp till 300 häst i Pro XS. Och man kan snabbt säga att det är fabrikstrimmade motorer, högpresterande motorer. De är lättast i klassen, de har bra bränsleekonomi, ordentligt med vrid. Och de är helt fantastiska att köra. Perfekt för våra sportfiskebåtar. Bakom mig har jag 3 av de här Pro XS-motorerna som vi ska titta lite närmare på. Häng med! Bredvid mig har jag minstingen i Pro XS-familjen, 115 Pro XS. Det är den lättaste 115 hästen i klassen. Den har en slagvolym på hela 2,1 liter. En 115 Pro XS kommer standard med aluminiumpropeller, men rostfri propeller finns i jättemånga olika alternativ. Det är nämligen så här att Pro XS-serien har ett högre uppställt maxvarvtal, vilket gör att man kan variera propellervalet avsevärt. 150 Pro XS, en rak 4 med 3 liters slagvolym, vilket är klassledande. På 150 Pro XS så får man också ett växelhus med lågt vattenintag. Man har 4 stycken ingångar som sitter framför på torpedhuset, vilket gör att man kan hissa motorn ännu högre om man har en hydraulisk jackplate eller om man vill bulta motorn högre upp på akterspegeln. Det gör också att man kan sätta högre stigning på propellen, hjälpa till med till exempel lyft. Standard på 150 Pro XS och uppåt är en rostfri propeller. Det här, det är 175 Pro XS. Det är en V6a på 3,4 liter. Det finns ju också en V8-plattform upp till 300 häst och sen bygger det vidare på Iverado-serien också. Men den här V6an, den är extremt lätt. Den har ett otroligt vrid och acceleration. På alla Pro XS-motorer så har vi ett motorfäste som är lite styvare. En upphängning av motorn som blir styvare så att man får en bättre liksom sportbilskänsla helt enkelt. Även en väldigt hög laddning på generatorn på tomgång. Och det gör ju att du som sportfiskare som har behov av många ampertimmar, stora batterier, alltså ekolod som sitter högt och lågt på båten, får mycket laddning på batteriet även när du kör på låg fart eller låga varv. Ja, det här var Mercurys vinnande Pro XS-serie. 3 av de här motorerna vi har tittat på idag. Vill ni ha mer information, gå in på mercury.se. Albin Kjarg i Mojoboats för Mercury Sverige. Nu ska vi prata om propellrar. Det går att nörda in sig jättemycket på specifika egenskaper på propellrar. Vi ska försöka hålla det här ganska brett. Mercury har otroligt lång erfarenhet av att tillverka propellrar. De är väldigt stora på racingscenen och för oss sportfiskare som vill ha prestanda har det varit helt suveränt att kunna ha ett stort utbud med propellrar att välja till sin motor. Vi har allt ifrån insteg, aluminium, trebladig och fyrbladig, till rostfria propellrar, trebladiga och fyrbladiga i olika utförandet. Skillnaden mellan det här och byta från en aluminium till en rostfri innebär rent konkret bättre grepp, bättre vrid och acceleration. Det hänger med bättre hela vägen ut fram till maxvarv. Och i det här också då greppet som jag sa, när du kör, kontrollen i båten. Det förändras väldigt mycket när man går från aluminium till rostfritt stål. Mercurys propellersortiment, det är så brett att det inte är så konstigt att vi ser det på konkurrerande fabrikatsmotorer. Om vi tittar lite grann på vad det finns att erbjuda. Väldigt smalt det här för att det är ett brett spektrum. Vi har till exempel Tempest Plus som är en högpresterande propeller för bassboat som vi själva använder på Mojoboats till stora V6, V8-plattformarna. Vi har en helt grym fyrbladig propeller som är nyutvecklad. Den heter Spitfire X7. Spitfire likt den aluminiumvarianten som har funnits länge i fyrblad. Men här i rostfritt stål med X7-ligeringen som är Mercurys eget utvecklade ligering. Den här Spitfiren har vi upplevt vara en otroligt fin allround-propeller. För den har både greppet som en fyrbladig propeller ger, men även jättefint lyft. Så den här är snart en standardpropeller för 80-115 hästars spannet för oss.
Ja, som sagt, teknik, specifikationer, det kan man läsa jättemycket om. Men rent generellt, vad det handlar om, trebladigt, fyrbladigt, stävlyftande eller akterlyftande propellrar och stigning, pitch. Det kanske många undrar om vad det handlar om. Stigningen är, för varje rotationsvarv som propellern gör så flyttar den sig det antalet tum framåt. Så 15 pitch i det här fallet. Ett varv med propellern, 15 tum framåt. Går det upp i stigning så kommer propellern att gå framåt längre. Och det innebär ju då kanske en högre toppfart. Fram tills att du kanske måste kompensera med en större motor och högre hästkraftsantal eller ett högre varvtalsspann för att kunna driva runt den där propellern. Det är lite snabbt vad det här innebär. För mer information, gå in på mercury.se. Albin Chargi, Mojoboats för Mercury. Det här, det är Mercurys nya mid-tiller. En helt ny medelstor rorkult som har revolutionerande funktioner. Den är gjord för motorer mellan 40 och 115 häst. Det finns ett flertalet features på den här rorkulten som är helt unika. Bland annat så kan man justera rorkulten i sidled för både vänster- och högerstyrning. Beroende på vilken hand du vill köra med helt enkelt. Man kan också flytta växelspaken då till andra sidan. Så den här friktionsknoppen och växelspaken kan man byta håll på. Om du är vänster- eller högerhänt så anpassar du det efter just din körstil. Vi har trim och tilt fram på handtaget och det finns ett värmehandtag. Där sätter man ett annat handtag och en knapptangent här. Man justerar det i tre olika värmelägen. Perfekt för dig som är ute och fiskar när det är riktigt kallt ute. Kör med ena handen i en handske, men andra handen på rorkulten på handtaget vill du gärna inte ha handskar på. Då är det perfekt om du får värme här. Vi har även Troll Control som är standardutrustning. Där kan du ställa varvtalet i steg om 10 RPM upp och ner. Konkurrenterna de har ungefär 50, alltså i steg om 50. Här är 10 i varv. Vi har tändning på sidan, vi har dödmansgrepp och skulle det vara så att ni tappar bort den här så finns det en reserv på undersidan. Ja, det här var nya mid-tiller från Mercury. Den här finns som standard att köpa till 40, 50 och 60 motorer. Men du kan också köpa den löst till 40 upp till 115 motorer. Om du har fjärrstyrning eller vill beställa en större motor än 60 häst utan rorkult kan du välja på den här som ett extra tillbehör helt enkelt. Kolla in mer info på mercury.se. Albin Chargi, Mojoboats här för Mercury i Sverige. Jag tänkte prata om en riktigt fiffig uppfinning som alla kan använda till sina Mercury-motorer som är SmartCraft-kompatibla från 40 häst och uppåt. Speciellt för er som inte har någon instrumentering eller har en analog instrumentering eller kör rorkult så är Vesselview Mobile en suverän produkt som ligger på cirka 2500 kronor och är mycket enkel att koppla in. Jag ska visa er. Under motorkåpan på er motor så sitter en SmartCraft-kabel och en terminator. Kopplar man bort och sen har man Vesselview Mobile-dongeln, så här, en Bluetooth-dongel. Då kopplar man in den i SmartCraft-uttaget och sen tar man terminatorn och sätter i andra änden. Sen buntar man ihop det här bakom motorn. Kommer vi inte göra nu. Jag lägger upp den här. Så. Och sen så drar vi tändningen. Och så trycker vi på anslut i vår mobila app. Vesselview Mobile-appen. Och så väntar vi lite tills den ansluter. Den här appen finns för både Android och iOS-system. I mobilappen så kan man hålla koll på aktuellt varvtal, fart, förbrukning. Man kan kolla felkoder. Man kan också se motortimmar och vad för underhåll som krävs när nästa service är på gång. Mycket fiffig enhet. Någonting som jag rekommenderar er alla att skaffa till er motor. Även om ni redan har SmartCraft-utrustning så kan det vara skönt att ha den här Bluetooth-dongeln för att enkelt kunna koppla upp sig på telefonen och kolla snabbt utan att behöva liksom kliva upp i båten och börja klicka på SmartCraft-instrument för att få fram just motortimmar som jag tycker att det här är väldigt bra till. Läs mer om det här på mercury.se. Albin Chargi, Mojoboats för Mercury i Sverige. Nu ska vi prata om ett nytt system som heter First Mate. First Mate det är ett kombinerat dödmansgrepp, man överbord och stöldskyddsenhet.
Det fungerar så att man har en hub som är kopplad in i båten till Mercury Smartcraft-systemet som finns från 40 hästar och uppåt. I det här systemet kopplar man armbandsur eller karbinklips med den här lilla enheten. Det finns en kaptensenhet och sen finns det passagerarenheter. Kapten primärt plus upp till 7 stycken passagerare. Karbinklippet också alldeles yppligt att ha till exempel om ni har hund ombord. Det finns också en applikation, en app till telefonen som man använder för att synka och som hjälper dig om någon skulle trilla överbord för att GPS-positionera och leta tillbaka till platsen. Vad händer nu då om kapten skulle ramla överbord? Jo, motorn eller motorerna dör direkt och en ljudlig signal kommer ifrån hubben. Du kommer också få en notifikation om GPS-position och hur man ska ta sig tillbaka till den platsen. Om en passagerare trillar överbord, då kommer inte motorerna dö, men det kommer bli en signal och man kommer få en anvisning om hur man ska ta sig tillbaka till platsen. Vill ni veta mer om det här, gå in på mercury.se.